Hallå gänget och välkomna tillbaka till Carl Deman Dogleg Höger. Idag är vi på landet, det är fortfarande kallt ute men vi kämpar på. Det är jättemånga som har frågat efter en specifik match och jag tänker inte låta den slippa undan. Så idag ska vi se om jag kan slå Lukas Simonsson på hans första hemmaklubb, Kinds GK. Välkommen in i bild. Är du taggad? Jag är taggad. Du får berätta lite, det är din första klubb. Ja, men det här är ju Kinds GK mellan Svenninga och Tranemo. Ja. Och storbonden Bertilsson byggde ju en potatisåker här på 60-talet. Ja. Sen kom de på, fan vad kul det är med golf. Ja. Så det är stenhårt där, så allt vatten bara rinner bort. Den är väldigt tacksam att spela så här års. Sensäsong, försäsong, ultimat bana. Ja. Vi har ju spelat den här ihop en gång tidigare. Eller jag har varit här en gång, du har varit här flera gånger. Och jag minns att jag tyckte att den var jäkligt fin. Så nu ska vi se om jag kan slå dig på din första hemmabana. Mm. Det skiljer lite i handicap på oss nu. Det skiljer 7 slag totalt på slopen. Och vi kommer spela från gul slash grå tee. Så Lukas kommer börja på 7 under. Och jag spelar från 0. Första hålet är en par femma på 445 meter. Det är lite medvind. Det är ingen jävla mulligan på den här kanalen. Jag kommer börja slå drive. Ja, det är ju tävling nu så jag kräver en mulligan på första utslaget. Annars åker jag hem. Vi kör det då. Okay. Lycka till! Ah, slice direkt! Vet du vad? På det här hålet så är det inga konstigheter. För där alltså? Är många som hamnar där. Det är så? Ja. Men jag ser lite hur det går för dig så kolla. Eller måste jag bestämma min mulligan direkt? Nej, det är din kanal. Det är några där borta till höger. Ska vi köra på dem? Vi kör på dem. Ja. Det blir ingen mulligan. Då är vi igång. Ja, vi är igång. Kom igen. Ja, jag ligger lite mask och kort här så att jag har en jäkla massa träd framför mig. Det är typ 230 meter till green kvar. Det kommer aldrig gå. Så jag tar en järnsexa och hoppas på att komma över träden. Skulle gissa på att det är typ 130-140 meter till dem. Så jag får ett bra inspel sen. Den får gå ner. Nej, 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 ner. Den är bra, Kalle. Stanna. Ja, den är bra. Den blir bra. Gött. Vänster om bunken. Jag tänker det är 170 meter in. Alltså jag är glad om jag tappar bollen. Det är lite den nivån. Få en träff rakt fram. Inspel på 3. Oj. Ja, men den går ut i fairway. Ja, det får bli bra. Var ligger du? Du är lite bakom där va? Jag är framme vid bunkern vänster om. Ja, men det är bra. Bunke va? Oh, den kom nog i högra bunkern va? Kuken, det där är inte bra. Ja, vi kör! Vi tar det härifrån! Det är ingen kikare idag, så idag är det bara känsla. Han är i bunkern! Jag är lite längre ifrån, jag kan gå först Lukas. Jag ligger här på 3 slag. Tur att det är en par femma. Har typ 15 meter till flagg. Ser ut att vara lite nerför hela vägen. Hoppas man kan bli lite varm så man kan få lite känsla. Den är bra. Mycket vacker. Ja, den är jag jättenöjd med. Det här är ju inte min starkaste sida kan jag inte säga. Får gräva mycket. En liten vall där, det är lite skönt. Åh, det är bra gjort Lukas. Den är bra. Den är jättebra. Vi båda ligger här på 4 va? Ja. Typ en 3 meters putt för par. Luta ner för hela vägen. Lite vänster till höger vill jag ha den. Den är för hård. Det rullar bra. Den är alldeles för hård. Kalle, vad dåligt. Aj, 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 aj. Inte första hålet så här. Och han gör par direkt. Fint. Lukas. Snyggt Lukas. Bra löst. Bra, bra löst. Fan, det var inte bra för mig. Jättefint Lukas. Tack. Lukas på par. Jag har den här för bogey. Sätter jag den här så leder han med 8. Bra Kalle. Par på Lukas, bogey på mig. Första hålet är klart. Ja. Okej, Lukas rycker ifrån med ett slag till. Hål nummer 2, en par 4 på 345 meter. Svänger lite vänster. Vi har au första 100 meter. Nej, ungefär ser det ut som på vänstersidan. Lukas, han har honören i och med att han tog ledningen. Vi båda har driven.
studsa mot vägen där. Vad fan hände där? Vi ser. Fan! Vad dum! Där har vi den. Den är bra. Den är perfekt tror jag. Han är helt perfekt. Bra längd. Bra, mitt i fairway. Gott. Bra Kalle. Tack. Fan, det är, jag är ju mycket närmare hål 3 än vad jag är hål 2. Ja, spela fel plagg. Jävlar vilket slag det har varit om det hade varit hål 2. På min nivå så kan det gå lite hur som helst. Nu blev det till vänster. Och det, jag kommer bara försöka spela in på fairway igen. Hitta tillbaka. Det är inte bra. Det är inte bra. Spelar vi in därifrån. Man måste vara positiv. Här ligger jag, jag är nöjd med min drive. Jag har 145 meter till flaggan. Ganska rakt. Jag kommer slå en järnsjua. Det är lite motvind. Inte så lite motvind är det inte, men jag kommer slå en järnsjua. Jag tror jag ska klara mig. Vad är det där? Jag klackar iväg en topp. Men det blir ändå ett bra transportslag. Ett riktigt bra skitslag. Ah! Inte bra. Verkligen inte bra. Jag tror jag går på känsla en 8, tänker jag. Så ja. Den är fin. Ner. Tack. Jättefint. Vad bra slag. Vinden sväljer dem mycket alltså, men han är uppe på green. Han har en ganska lång putt för par. Jag behöver ta ikapp på det här hålet. Även om det bara är hål nummer 2 så måste jag ta vara på det här när han är så sned i början. Kommer slå 50 graden. Ska hyfsat rakt. Hålla lite höger av flaggan hade varit bra. Typ 60 meter är det kanske. Något sånt. Väldigt vårdat slag. Det var fint. Tack! Jag skulle säga att den här går vänster i slutet. Och håller upp lite höger. Bra fart och så sänker vi för en bogey. Ja, vad mesigt! Jag för par. Lukas, du ligger för bogey va? Ja. Åh, vad jag puttar dåligt! Vad är det här? Han gör boogie. Han är där uppe. Jag har den här för boogie. Bra löst Lukas. Tack. Slarvigt av mig. Den här måste i. Varsin boogie. Jag skulle ta ett här. Det är bra. Vi ska vara glada nu. Ja, Lukas leder fortfarande med 8 efter 2 hål spelade. Nu är vi på hål nummer 3. Första par 3an. Ja, 145 meter ungefär till flaggan. Det är ett vattenhinder som ni ser rakt framför. Lite medvind. Bunker till vänster. Lukas har honören. Oj, det var inte bra. Nej, men vad fan var det? Jävla skitslag. Liten duff va? Ja, lite duff. Ja, jag kommer slå en järnåtta. Försöka hålla den lite vänster om. Den är lite duffad också. Kör, kör, kör! Kör! Rulla då! Den var ju fan asbra. Oh, den blev riktigt bra. Jäklar vad det... Fan vad den rullade in eller? Den är fan uppe vid flaggan. Ja. Men du, jag duffade den. Ja, det gjorde du. Den ligger pin high vänster om. Den är bra. Ja, den är förbi flaggan. Ja, det var... Ja, men vilken jävla rull du hade upp eller? Det rullade på bra. Ja, det var nog fel klubba egentligen då. Ja. Alltså i den här medvinden. Och det är bra rull på greenerna. Gott. Jag är nöjd med den. Det är bra greener alltså. De är jättefina. Hårda och goda. Så det rullar bra. Lukas, det är du först. Du har birdie, jag för par. Ja. Jättebra putt. Där får du. Ja, boogie då. Ja. Då har jag chansen att komma ikapp lite för birdie. Lukas, gjorde boogie. 2 meter. Vi kommer komma höger till vänster lite. Och det rullar ju bra så jag ta det försiktigt. Så ja. Birdie. Snyggt. Så ja. Snyggt, Kalle. Det är match igen. Tack. Skönt. Det var länge sedan jag gjorde en birdie på kanalen. Birdie, fan nice. Jävlar. Alltså det är inspelet. Tur med det inspelet.
Okej, nu är det dags för hål nummer 4. Banans svåraste hål enligt slopen. Det svänger mycket till höger, men det är inte långt. Men det passar ju min drive det här alltså. Kan jag få bågen och gå över träden där borta så blir det inte långt in. Vi är tillbaka. Det är 7 slag emellan oss, precis som från start. Nu är det bara att fortsätta leverera. Lite mycket va? Kör! Kör! Det lät nästan som den tog i träd. Ja. Men det är blött där i så fall. Det är rött hela vägen va? Det är liksom en bäck som går ut med hela högersidan. Ja. Så där är det liksom vatten. Antingen så är den där eller så är den i vattnet. Jag tyckte jag hörde någon trädträff. Jag vet inte. Nej. Ja, den är ju inte blöt. Vad fan? Den är ju med. Den är med, det blev en duft, gärna torva innan pegg. Alltså det är ju personligt i alla fall. Jag ska fan ta det ändå. Ja, det är jag blöt. Men alltså, min drive, det är min kropp, det hänger liksom, det hänger inte med. Oj, nej men du, mer. Bra, det är lugnt, det är jättelugnt. Ja, där har du 150 in typa. Ja, lite mindre, men något sånt. Det kan vara så här. Att Kalle också ligger på samma slag, för jag tror han är blöt. Vi får se om vi hittar hans här. Men det är... Har spelat här några gånger. Om man kan ha något flyt av, men det tror jag inte. Alltså, ibland kan den ju också hamna här. Det blir en dropp. Jag har typ 150 in. Det är lite medvind här också. Jag kommer slå en järnsjua med 150. Det är med vinden. Viktigt att få den här på green. Rätt längd då. Det kanske är lite lång. Nej, sitt. Tror den är på vänstersidan av green. Hoppas det. Jag är nöjd med den. Oj. Vad fan gör jag, Charles? Bara den stannar där. Där rullar ner bakom. Men jag gör inte som jag gör på övningslagen. Det är så jävla konstigt. Har typ 15 meter till flagg kanske. Hyfsat rakt. Lite lutning ner för i början bara. Men få in den här någon meter på green och så rulla in. Ah, den är lite mesig. Ja, där rullar på ganska bra. Det rullar jättebra här alltså. Jag trodde den skulle bli jättekort, men den är ja, lite kort, men jag får vara nöjd. Lite lång. Den här är ju superviktig. Vill du ha flagga i eller hur? Jag kan vara i. Åh, vad mesig! Jag tyckte det var nerför. Ja, sänka den här för att ta i kapp lite då. För bogey. Den svänger höger, jag håller inte upp den tillräckligt. Såg bra ut, får jag den? Det var snällt. Ajajaj, dubbel. Bra Lukas. Oförändrat då, varsin dubbel va? Två dubbla, det var inte bra. Nej, men det är banans svåraste hål. Ja. Lite mycket slarv. Okej, ställningen är så här. Lukas ligger på -3 och jag är på +3. Vi är på hål nummer 5. Det är en till par femma på 480 meter ungefär. Svänger höger hela vägen. Vi är out längs hela vänstersidan. Jag kommer slå drive. Nej, riktigt bra. Snyggt. Tack. Vad fin, ja. Ja, rak och fin. Jag som är veteran på banan, även hur pass dåligt jag slår, vet att går man höger här så finns det en bunkervarning runt krönet här. Och det kan tyvärr vara så att Kalle har hamnat där. Och tyvärr säger jag så, för det kan vara gott för mig, för jag behöver det här försprånget. För sista 9 kommer inte jag vara lika stark som Kalle är. Är det bunker? Vad är bunkrarna? De har stängt av dem. Jag har tur. Kolla. Ja. De har stängt av. Det tjänar jag på. Närmsta vägen ut. Var låg den? Här.
Gå rätt ut så då, bakåt ändå. Bakåt snett. Jävlar! Helvete! Jävla flyt jag har att det är muva i bunkern. För här ligger det inte så dåligt. Nej, här är faktiskt... det är en par femma. 230 meter typ. Men det är medvind. Jag kommer slå en järnfyra. Men jag står ändå rakt och gött här. Bollen ligger okej. Okay. Det är brett. Det är en bunker precis innan green på högersidan. Jag kommer slå i riktning mot den ungefär. Jag når inte träntratten, så hoppas att den lägger sig någorlunda. Lugnt och fint bara. Jag är så nöjd med det slaget. Vilket slag! Kör! Åh, jättebra! Den ligger kanon. Exakt så jag ville slå den. Åh, vad bra slag, Lukas. Den är riktigt bra. Den är lång. Den är bra. Wow. Tack. Vi ligger ganska nära varandra, tror jag. Ja, jag tror det med. Jättefint. Jag har två riktigt fina inspel. Nu har vi inte mer än 40 meter in för igel. Alltså, få så nära som möjligt. Och försöka undvika framförallt den jävla bunkern där. Ja, inte så. Inte riktigt så. Kalle. Ja, lite kort. Lite duff, va? Det var duff. Det där är inget bra. Han duffar den. Jag ligger här, jag slår två slag. Jag har ungefär 50-60 till flaggan. Jag kommer slå en 60 gradare. För jag kommer gå precis över kanten på bunken. Så jag vill... Det blir svårt att chippa in den liksom. Jag får dra ett högt slag. Åh, vackert. Åh, rätt längd då. Stanna! Ja, det är jättebra. Den är jag nöjd med. Den är jag nöjd med. För birdie. Nej, bra. Den bajtade lite där ändå. Jag är så jävla dålig på mina rövpitchar och närspel. Ja. Det är typ 5-6 meter kanske. Jag kommer ta flaggan. Lutar uppför. Tror det jag först. Min är lite längre ifrån. Eller? Nej, lutar fan lite nerför. Vänster till höger. Ner så. Lite mesig. Jag har hållit upp den lite mer. Par i alla fall. Det är skönt. Ska du hålla den lite mer vänster? Jag tyckte du gjorde ett regelbrott där. För du är mycket närmare, jag är längre. Du måste låta mig få... Du gick mitt i min bana där. Ja, vad ska vi göra nu då? Får vi slå om från 10. Den är så bra. Åh, det är så nära! Den får du, Lukas. Här är bra. Bra. Par på mig, bogey på dig. Jag tar ikapp med ett till. Ja. Okej, dags för hål nummer 6. Det är index 3, alltså banans tredje svåraste hål. Det är en ganska lång par 4 på 385 meter som svänger vänster hela vägen. Jag kommer slå drive för jag behöver få ut lite längd. Jag siktar rätt mycket vänster i och med att jag får bågen höger, men ja, jag har honören. Den kommer in bra. Ja, den blir mitt i. Den är inte så lång, det är motvind, men den är jättebra i linje, tror jag. Oj, hög. Den kommer också bromsa. Ja, den tappar mycket i vinden, men den är mitt i. Nu är det motvind och 175 meter. Finns ingen bra klubba för det här, men jag tänker jag går upp en klubba till femman och så hoppas vi på en bra träff. En bra träff, men det är höger. Ja. Bra längd. Ja, det var bra längd, men höger. Ja, jag ligger nog, jag har 10 meter kortare än Lukas ungefär kanske. Det är mycket motvind, men jag kommer slå en järnsexa. Kom in höger då. Kom in höger då. Kör! Lite för mycket vänster. Men du ligger bra för inspel där. Ja, den kan vara okej. Okay. Hyfsat nöjd med slaget. Lite mycket vänster, men den ligger nog bra. Den ligger rätt bra här. Den blir lite kort, men ja, hellre här än där nere bland svackorna. Så jag har hyfsat rakt in mot flagg, lite uppför. Typ 30 meter. Jag kommer slå 50 grader och försöka rulla upp den nära och få bra läge för par. Sitt. Det är bra, Kalle. Det rullar bra, alltså den blir för lång. Men den är sänkbar. Fina griner. Ner.
meter, va? 5-6 meter. Ja, tänkte Jonta, han är 2 meter. Om han lägger sig rakt ner så, sen lägger han sig rakt ner en gång till. Då är det ungefär. Jag lägger det. 1, 2, 3. Ja, okej, 4 meter då. Men 6 meter. Men Jonta, om han lägger sig här, han når inte fram dit. Ja, men du kan ju inte... Jonta... Testa, testa. Han är 2 meter. Där. Nej, bort. Nu får du ge dig. Åh. Ja, det rullar bra här, Kalle. Det rullar bra här. Helvete. Oj, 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 den stannar inte. Herregud. Kalle. Det är inte sant. Fan, ett bra parläge till en dubbel. Tre putt, det är inte bra. Bra, Lukas. Tack. Då rycker du iväg en bogey. Ett slag på dig nu då. Ja, där tog han ett på mig. Larvig. Vi har spelat 6 hål, där tog Lukas en på mig. Så att det är 6 slag emellan igen. Nu är det dags för hål nummer 7, en par 3, banans näst enklaste hål. Index 17. 153 meter till flaggan. Det är lite sido medvind. Lukas går först. Jävla vänster. Men jag lever. Den ligger vänster. Ja, jag kommer faktiskt slå en järnåtta. Jag tror vinden kommer hjälpa den här mycket. Vi rullar bra på greenerna. Nej, den är alldeles för kort. Jag kommer köra 50 gradare. Försöka få upp den hyfsat nära. Måste leverera nu. Ja, vad kan det vara? 20 meter kanske. Oj, vad rullar. Det rullar på. Men du vet, vinden trycker på den också. Ja. Den får spin på sig och så kommer vinden. Men den får vara okej. Pitch, nära som möjligt. Kör vi. Oj. Oh, den fick en... Den landade den precis i backen. Ja, den fick fart i backen där. Jag sitter på den kullen där alltså. Oh. Men den, det var otur i landningen alltså. Bra längd. Den går i. Uff. Vad bra putt, Lukas. Ja, ah, vad fin. Jättefin. Ja, bra räddat. En bogey, va? Ja, tack. Det är för mesig. Bra, Kalle. Varsin bogey. Var nöjd med det. Det är mycket vind alltså. Vi har valt en blås idag. Det är dags för hål nummer 8. En par 4 som svänger höger. 325 meter, så det är inte så långt. Men det är som sagt mycket vind. Det är motvind, så att man behöver ändå få iväg den en bit. Det är 6 slag mellan oss. Lukas har honören. Vilket slag! Den är helt perfekt. Är det bra? Ja, den är perfekt. Tack. Helt rätt linje, va? Ja, jag tror det. Om den har den längden så är det helt rätt linje. Ja. Det såg ut som att den... Nej, riktigt bra. Helt perfekt. Kör! Jävlar vilken god slice. Kör! Ja, den är nog också bra. Ja. Skönt. Det är riktigt kämpigt idag alltså i den här vinden. Det blåser typ 10 byarna och här, nu är det helt öppet här på första 9. Men fick på varsin bra drive, det är skönt. Försöka levela upp spelet lite. Lukas är stabil. Du ligger lite godare, min är lite, lite högre gräs. Jag har lite mudball, får jag ta bort det? Egentligen inte i ruffen. Nej, okej. Okay. Kanske folk tycker man är oskön, men det är samma för båda. Nej, men det respekterar jag. Ni kommer tycka jag är helt dum i huvudet nu, men jag kör 9. Det är inte så dumt, det är motvind. Det är lite motvind och jag går aggressivt över bunkern. Mer. Ja, slag vinden, fånga den alltså. Oj, den är... Är den förbi green? Den är i backen mot vägen, va? Nej, eller? Jo. Den ligger i backen upp mot vägen. Herregud. Ja, ja. Hur fan kan jag ta så fel på klubba? Det är ju 100%, det är ju halv pitch här ju, för helvete. Oj. Där är 100, jag vet inte, vi har ingen kikare. Det är 100, det är 110 meter härifrån. Okej. Okay. Ja, det där var helt fel klubba. Fan också, det var ett bra slag. Åh, vad onödigt. Jag har väl typ 90 då kanske.
lite mer. Jag kommer slå en 50-gradare. Den ligger okej ändå. Hålla den lite vänster för vinden trycker höger mycket. Såg ni på Lukas och flaggan. Nej, den är för kort. Kör! Ah, den är alldeles för kort. Den är för mesig. Ja, vad lurad man blev. Ja, eller hur? Men du, det är muva här innanför. Ja. Ja. Ah, slarvigt får inte bli så kort där. Jag skulle bara in på green. Jag kommer ta 50 grader igen. Den är jag nöjd med. Jättefin. Tack. Den är riktigt bra. Skönt. Det är sänkbar. Fan vad fel man kan ha. Den låg precis i linje med vägen. Så det ser ut som att den låg i diket där borta. Men då var det ja, lite för långt. Men ändå bra. Ja, det är okänsligt. Jag stannar ändå där. Jag stannar. Men fan vad hård han var. Åh, vad nära! Väldigt tuff placering, men boogie, jag får vara nöjd med det dåliga inspelet. Ja, det är bra, den är klar Lukas. Varsin boogie. Ja, bra. Vi går vidare. Dags för hål nummer 9, en kort par 4 får man ändå säga. Det är 300 meter. Det är vattenhinder som ni ser på högersidan, men det borde inte vara några problem. För vi båda kommer slå driven. Lukas börjar. Oj, en stinger! Ja, men den blir jättebra. Han slår en medveten stinger! Det var det inte! Nej, men det är bra. Blev bra! Det blev bra. Håll! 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 Lite mycket höger, kör! Stanna! Det är lugnt, lugnt. Det är lugnt. Lugnt. Ingen bra drive, men ja, de är med båda två. Lukas ligger bättre. Ja, hamna i ruffen. Typ 110-120 meter kvar. Jag kommer slå en pitch. Ah, för mycket vänster. Klara bunker. Kör. Nej, kort då. Ah, jättekort. Ja. Jag tänker helt fel i den här vinden alltså. Skulle typ slått en 8. En ganska bra slagen pitch här kan nog göra jobbet. Det är 95 meter. Kraftig motvind lite uppför. Jag vill inte vara kort här, hellre lång upp på vallen liksom. Nej. Nej. Så kan man också göra när man toppar en klubba och så går han 300 meter för långt istället. Men ja, det är så golfer. Det ligger faktiskt helt okej här. Jag är förbi bunken så jag slipper den i spel. Jag uppförs läge hela vägen till flagg. Jag kommer slå 50 grader. Jag försöker rulla upp nära. Upp typ en meter in på green och så rulla in. Sista. Nära nu. Kom igen. Kör. Oj vad den dog. Fan, jag var nöjd med slaget egentligen. Men det var mycket spin på den. Får stanna. Nej. Nej, vänster om. Men det är svårt därifrån alltså. Ja, ah, det är omöjligt. Är det svårt? För par, kan jag pilla i den här då? Håll upp den vänster, det är uppför uppförsbacke och lutar höger. Den här har varit så skön att sänka. Åh, det är så nära! Precis innan, jag håller upp den lite för lite. Jag drar i den först, Lukas. Ja, den får du. Ja, för boogie. Ja, tack. Jag fick den, sa han. Var snäll, kolla. Lite gentleman. Ja, boogie. Det var en hyfsad putt. Skulle hållit upp den lite till bara, men det var inte lätt. Den är bra. Vilken putt han gör! Bra räddat, Lukas. Ja, jättefint. Den får du. Ja, tack. Varsin boogie och första 9 är avklarade. Det är dags för sista 9. Ja, bra spelat. Bra. Kör vi. 9 hål är spelade. Lukas ligger på +2 och jag ligger på +8. Så det är 6 lag emellan. Det är dags för sista 9. Vi är på hål nummer 10. En par 4 på 335 meter. Dogleg höger. Lukas har fortfarande honören. Vi har delat på väldigt många hål nu det senaste. Oj, en sky. Vi är mitt i. Ja, det är inget långt hål.
Ah, den är för mycket höger. Ner. Men det är ingen fara, va? Nej. En liten genväg. Du kan bli lite maskig i träden, ja, där, men... Har jag tur så ligger den öppet. Ja, men det, ja, men det funkar. Ja. Nej, men jag kör ju sexa här. Det känns ju... Det känns ju inte som att det är överdrivet jävla långt. Till frontgrin i alla fall. Du har ju 150 pinnen där framme till vänster. Ja, försök undvika bunken till höger. Slå upp lite vänster kanske. Ja, vilket jävla skitslag. Jag stannar innan bunken. Ja, det var det jävla fans helvete samtalet. Åh, sorry. Jag ligger bra här. Jag har haft flyt alltså. Jag har gått förbi träden och lagt mig höger om bunken. Jag är inte långt in härifrån. Väldigt skönt faktiskt. Kan man få lite flyt, lite medhåll nu. Nu är det stark medvind. 100 markeringen är rakt in vänster där vid Lukas ungefär. Men det är vinden med. Jag kommer ta 50 gradan. Rätt längd då, ner. Stanna. Bra, Kalle. Det är bra. Ja, den är bra. Jag tror den är bra i längd. För jag var nöjd med. Väldigt långt ifrån flaggan, men den är på green tror jag. Vi ska göra någonting som jag inte är alls är bra på, men den banan jag hade, det var A-klubban jag spelade sist när jag blev för lång. Alltså slaget efter på hål 9. Nu ska jag göra samma slag här, så jag ska upp luften och ner. Se hur det går. Ja, fan, precis att det blir bra. Nej, men du. Ja, precis. Bra gjort. Jag är nöjd om den här bara kan komma nära, alltså. Jag har uppförsbacke första metern, två metrarna. Sen ser det ut som det faller lite vänster till höger. Nära nu har det varit bra, kom igen. Stanna! Ja, den fick chansen, det var ju för birdie. Ja, vad bra du puttar, Lukas. Där får du. Okej. Ja, tack. Ja, jag har den här för par för att ta i kapp med ett. Den är klar. Den touchar och svänger ur! Inte sant! Ja, vi har delat... Ja, vi har delat varje hål senaste... Jag vet 7 hålen. Ja, eller typ 5 hålen. Helt galet. Du har räddat upp dig med dina puttar och jag har puttat alldeles för dåligt. Okej, hål nummer 11. En par femma. Jäkligt... det är coolt hål. Mycket vatten, rakt in i motvinden. Lukas har honören. Kom igen nu. Oj. Var är den? Vad gör jag? Kör. Den är fan precis... Ja, men vad var... Jag höll på att ramla i jävla piruett. Du tappar balansen, va? Den är precis över. Vad fan gjorde jag? Ja, men den är med. Ja. Ja, men jag vet inte. Min drive, jag har inte rutin för den längre. Det går åt helvete. Du höll på att ramla där, va? Ja. Då är jag. Nej! Jag tror inte den orkar över, Lukas. Jo då. Är det lugnt? Ja, nej. Kändes att den skulle gå ut i vatten, men den blev okej. Okay. Egentligen ska man ju slå, om vi slår ett vanligt slag, både jag och Carl, så borde vi hamna där uppe. Så är det liksom öppet rakt fram. Men nu måste man ju gå över träden. Det är kämpigt idag. Ja, nu slår han sexa. Jag ska försöka komma ner över träden och så neråt bara. Ungefär så. Nej. Nej! I vatten. I vattnet. Ja. Så nu är vi här. Nu är match, Kalle. Ja. Du får gå fram och droppa. Ja. Ja, Lukas är i vatten. Jag ligger okej här. Jag försöker lyssna på Lukas och spela fram den. Jag kommer slå en järnsjua. Gå över träden här. Jag ser 150 pinnen där borta. Kan jag slå mot den i riktning? Så jag får ett hyfsat inspelsläge, så är jag nöjd. Perfekt. Jättebra. Den är jättebra. Ja, den borde inte vara för lång, va? Nej, jag tror inte. Nej, ja, bra. Det är ett smalt hål. Den är jag nöjd med. Jag får inte tänka för jävla mycket här nu. Så ja. Helt perfekt, Lukas. Ja. Bra gjort. Okej, jag står två. Där är 150 pinnen precis bakom oss. Där står en järnsjua. Jag har blivit kort på många slag nu. Oj, den är bra. Rätt längd då. Rätt på. Rätt mot flaggan. Kom igen. Den är för lång. Är det förbi hela skiten? Ja, jag tror det. Helvete, vilket fin... Alltså, fin... Var det jag som träffade ett träd? Jag tror det.
lite sant. När jag väljer att ta en, alltså. Jag vet att alla kommer att ha kommenterat tidigare på hålen att ta en till klubba, det blir för kort. Nu gjorde jag det. Den är bra, Lukas. Den är jättefin. Wow, snyggt. Vänster om green, bra. Den funkar. Och den klarar sig. Ja. Åh herregud, den är precis på kanten. Det här måste jag ta vara på. Precis upp på green så kommer det rulla fint. Bra, Kalle. Stanna, stanna. Stanna då. Alltså det rullar så bra på de här greenerna. Utav de banorna vi har spelat hittills så kan jag säga att det rullar absolut bäst här. Åh vad bra spelat, Lukas. Det är otroligt bra. Wow. Ja, den får jag vara nöjd med. Han är sån hemmaspelare. Jag behöver i eller riktigt nära. Uppför hela vägen. Kör, kör, kör. Ja, nu tog jag det mer försiktigt för jag har blivit lång på allihopa. Nej, men vad gör jag? Vad gör jag? Den får du. Den gick höger. Kalle! En trippel på Lukas. Nej, det var ett streck på det här jävla hålet. Fan också. Där är vi. Bogey på mig, trippel på Lukas. Ta det kapp med två. Viktigt. Kom igen. Okej, nu är ställningen så här. Lukas ligger på plus 6. Jag är på plus 10. Så det är bara fyra emellan. Jag tog i kapp två där. Vi är på hål nummer 12. En par fyra på 315 meter. Det är vatten längs hela vänstersidan. Och sen så är det även vatten rakt fram. Men det är typ 240 meter dit. Jag slår inte så långt med drive. Men det är onödigt. Det räcker. Jag kommer sluta en järnfyra. Och hoppas på att jag har typ en, ja, en 150-140 in. Kan inte bli bättre. Den är jag nöjd med. Jättebra, Kalle. Tack. Den är mitt i. Den är bra. Åh, skönt. Den blir bra. Ja, är väldigt konstigt träffar alltså, men du drar nästan den. Ja, men jag håller klubban på något konstigt sätt, men den funkar. Jag är nöjd med den. Det blir typ 140 in kanske, något sånt där. Eller där är 100, ja kanske 130-140, jag vet inte. En järnia. Flaggas ut och var ganska mitt på. Lugnt och fint, det hade varit skönt att få ett birdie-läge. Nej! Oj, nej, den får sitta. Är det får eller? Åh, bra. Ah, vad dåligt slag. Jag kände det i baksvinget. Jag höll konstigt alltså. Jag typ stängde bladet. Kör! Väldigt bra, Lukas. Kör! Den är kort alltså. Lite kort, ja. Den blev hög, va? Den är kort. Den är lite för hög, ja. Jag glömde min 50-grader på förra hålet. Jag får färdigt det här och åka hämta den sen. Men det blir en pitch nu. Knacka in. Det är uppför. Det är bra. Kom in då. Ja, den är okej. Den är okej. Lite mycket i vänster om. Men. Ser knappt bollen. Men här kommer jag putta. Gå på känsla. Lite vänster. Du kan ju spela utan glasögon. Den är jättebra. Jättebra, ja. Den är klar. Vilket par. Oj. Tack. Jag har skjuttat så dåligt idag. Den är lång, Lukas. Den är klar. Är den klar? Skämtar du? Ja, du får den. Asså? Vad snällt. Ja, där tar Lukas i kapp med en. Jag gör bogey, han gör par. Bra spelat. Bra. Nu är det fem slag emellan oss. Du har en ledning på fem, Lukas. Vi är på hål nummer 13. Det är en par fyra som svänger. Dogleg höger. 390 meter. Inget lätt hål. Lukas har honören. Den kan vara farlig alltså. Är det för mycket vänster eller? Nej, den är rak, men... Jag kan ha hamnat mitt i dammen alltså. Det var bra slag annars. Nej, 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 nej. Det är för mycket. Kör, över. Oh, den träffar många träd. Ja. Det är inte lätt nu. Det är blött. Alltså, den kan du få ut. Bra. Det är ju mycket träd, men du får ju... Ja. Du får ju hoppas på det bästa, va? Gött. Ja, den ligger faktiskt helt okej där. Så du säger, bara få ut den här. Det här är inte lätt. Jag har med mig en pitch. Men jag har en liten lucka där faktiskt. Ja. Ja, vilket tur mellan trädet. Ner då. Jättebra, Kalle.
Där har jag tur. Ja men du, jag känner ju för fan. Nej. Bunker. Åh, det var blött där också. Det är synd. Skylla sig själv. Det här kommer bli en kamp. Mm. Alltså, nu är ju klubborna dyngsura, Charles. Det är inte roligt nu. Ja, det är bra gjort, Lukas. Där, hoppningsvis sanden borta. Jag ska vara nöjd med hur jag fick ut mina. Så jag ligger mitt i fairway, jag är inte långt kvar. Jag har ingen bunker framför. Typ 70, ja, lite mer 80 meter kanske till flaggan. Flaggan är kort. Nu är det dags, kom igen. Det är så dåligt slag alltså. Herregud. Jag ser ju ingenting. Vad gör jag? Ja men ta av dig glasögonen. Ja men då ser jag inte bollen. Nej men du får gå på känslan där istället. För du kan ju inte, du ser ju. Jag ser ingenting. Du bryter ju så du ser ju inte var bollen är. Få in den här på green så nära som möjligt. Då är jag nöjd. Ned. Ja, jag vet inte. Tuff placering. Landar precis på greenkant. Så kommer det rulla bra. Stanna. Det var väldigt mycket spin på den. Den slutar inte rulla. Men jag puttar så dåligt idag, det är inte sant! Den är inte ens nära! Åh! Sluta vad dålig golf det är! Ja, den är för att dela i bästa fall då. Sätter du, ja sätter vi... Ja, det är så dåligt nu alltså. Now. Den är klar. Now. Vad blir det för dig? Trippel va? Nej. Det var ju... Bogey. Det blir en trippel. Ja. Ja, och jag har den här för dubbel. Så jag kan ta i kappet. Jag måste sätta den här. Sluta nu. Ja, bra Kalle. Han tar gärna ett slag. På en dubbelbogey. En dubbelbogey. En trippel. Nu, alltså nu är vi i våra tasser Kalle. Ja, nu är det verkligen dåligt. Men det blir match igen i alla fall. Det är fyra slag emellan. Dags för hål nummer 14. Kom igen! Fem hål kvar och det är fyra slag upp till Lukas. Det är på hål nummer 14. Det är en par fyra på 310 meter. Inte jättelång. Det har slutat regna lite. Det har inte varit någon sköngolf. Tack för att ni fortfarande kollar. Glöm inte att subscriba. Tumma upp avsnittet och vi ska försöka spela bättre de sista hålen. Jag slår drive. Åh, kom in då! Ja, det är lugnt. Det är bra. Oj, vilket slag. Åh, oh, den är riktigt bra. Snyggt, Lukas. Den var clean, pappa. Ja, riktigt bra. Är inte det din? Nej, vi ligger bredvid varann. Oj. Ja, bra. Kort ser det ut att vara flaggan, så jag ska säga 110 ungefär. Ja, jag slår 50 grader faktiskt. Det här kan jag få flyerläge. Nej, jag duffar. Den är för kort. Är det bunker? Nej, innan bra. Kolla. Jag grävde upp hela Marks kommun. Är det Svenljunga kommun är vi? Är det Svenljunga? Ja. Okej, okay, jag grävde upp hela Svenljunga kommun. Kör! Var lång, den är så kort! Bunker tror jag. Jag tror fan det. Jag superduffar min och Lukas säger att han skulle tagit en klubba till. Grävde hål i hela backen alltså. Grejen är att han ligger i bunken. Här ligger inte din så dumt. Det ligger inte så dumt, nej. Det ligger inte så dumt. Det är typ 10 meter ifrån. Försöka få den precis in så att den inte rullar för långt nu. Kör då. Kör då. Ja, jag får vara nöjd med den. Lite till av bra, men den är jag nöjd med. Tack. Jag behöver göra ett liknande slag jag gjorde på första hålet. Alltså bara lite lätt. Gräva mycket. Åh jävlar! Stanna. Den är uppe, det är bra.
Åh, herregud. Ja, vi kör ready golf nu, för vädret är inte super. Och det blir mörkt tidigt. Den här är för par. Åh, det saknas! Kalle! Det är ytterligare en bogey. Jag har inte puttat en enda bra putt idag. Inte en enda. Och han puttar ju riktigt bra idag. Vet du vad, du får den? Nej, vet du vad, jag tar den inte. Nu är jag utan glasögon så jag ostoppar. King. Varsin bogey. Kör vidare. Okej, brillorna är putsade. Hål nummer 15, fyra hål kvar. Lukas är fyra slag upp. Så ja, matchen lever. Det är en par fyra som svänger höger. 300 meter ungefär. Jag kommer slå drive. Det är ett bra slag. Den är bra. Kör. Kan ligga. Ja, skönt med en bra träff. Ja, det var bra. Bra smäll, Lukas. Ja, vad fint. Jättebra. Lite mer vänster var den. Ja. Fan, den var inte bunkig va? Nej, den borde vara innan va? Den borde vara innan va? Min blev bra här faktiskt. Jag ligger kanon. Ska du köra först? Ja, ta hand om det här nu. Kom igen nu, Kalle. Jag är inte långt in alltså, typ 80-90 meter. Det blir 50 grader igen. 100 är där bak. Men flaggan är längst bak, så att det är full 50 grader tror jag. Åh, vad tjockt det var. Kör då, kör. Kör. Så ja, stanna där. Jag tror den är riktigt bra. Mm. Jävlar vad jag hugg. Så nu jag fastnade där. Men det blir bra. Den blir jättebra i längd. Jättebra. Det där blir svårt att slå. Oj. Oj. Det var ju ren trapp. Ner. Bort. Jag gick i gräset där va? Till höger där. Är det höger eller? Ja, jag tror det. Du kan droppa här uppe om du vill, alltså i det bättre gräset. Alltså, slipper alltså, åka tillbaka. Alltså, den har ju pluggat här någonstans. Här ja, uppe. Ja. Och nu när det är så högt, alltså blött så mycket gräs så det går liksom inte att se. Så, ja men jag kör en dropp här uppe då. Ja. Bye. Det är bra gjort, Lukas. Kom då. Kom då. Kom då. Åh, vad nära. Uff. Men det är första paret på väldigt länge. Och en bra, bra birdie putt, tack. Fy fan, jag är så borta nu alltså. Kom igen, fokus. Bra. Kom igen. Ja, dubbel. Dubbel på Lukas, par på mig. Oj. Tre hål kvar och det är två upp till Lukas nu bara. Det skiljer två slag. Två. Nu är det spännande. Jävlar. Okej, nu är ställningen två upp till Lukas. Vi är på hål nummer 16 så det är tre hål kvar. Så det är verkligen match. Det här är en par trea. Det är 144 meter till flaggan. Vatten som ni ser längs med hela hålet på vänstersidan. Och det går även runt bakom green. Jag kommer slå en järnåtta. Hoppas på att lägga den nära. Håll. Vad bra längd då. Det är bra. Lite kort, men han är bra. Lite kort, ja. Han är bra. Ja, bra. Jag vred upp bladet lite faktiskt. Oj. Ja, nu är det inte bra, Kalle. Stanna! Den är med, Lukas. Hör du för fan på att träffa Niklas? Nej, det är inte bra nu. Kom igen. Det är inte bra nu. Ja, jag tror min idé blir lite kort, som Lukas sa. Men, eller, ja. Jo, den är lite kort, men den är på green. Jag tror den skulle vara innan green. Den ligger okej. Okay. Faktiskt, Lukas slog sin, han hälade ut den höger, toppade den på hälen tror jag. Den ligger här. Där ligger den, ja. Ja men du. Det är bra. Ner. Åh, vad den rullar på. Den rullar. Går lite vänster till höger tror jag, för att det är lite uppför. Kör, kör. Ja, det är bra. Ah, tack. Lite kort på birdien, får man inte vara. Är den klar? Nej, det var väldigt, men jag kan dra i det innan. Ja, tack. Paret, skönt. Back to back. Åh, herregud. Åh, det rullar.
vad det rullar. Det är inte bra. Jag trodde jag skulle bli bra i längd. Den bara fortsatte. Ja, det är nerför, det är det. Herrejävlar. Det är blött också, jag fattar inte det. Nej. Vi är lika inför två sista. Det är lika i matchen, två hål kvar. Par på mig, dubbel på Lukas. Fan, nu måste jag ju steppa upp här. Okej, det är lika i matchen. Det är dags för hål nummer 17. En par femma på 465 meter. Index 2, så banans näst svåraste hål. Jag går först ut, jag kommer slå drive. Försöka få ut den mitt i bara. Åh, jag tappar balansen, men den blir bra. Jättebra. Han... Jävlar vad jag tog i. Han slicade in. Ja, lågt och bra blev den, men fruktansvärt sving. Jag höll på att ramla, jag ville långt. Oj, sky. Ja, men det är lugnt. Nej, det är okej. Okej, det är bara transportslag här nu, för det är vatten. Alltså det, vattnet följer hela det här hålet, hela vägen. På högersidan, även på vänstersidan. Så jag ska bara spela fram mig typ ja, men 160 meter och sånt här hade varit bra. För att få ett bra inspelsläge. Så jag kommer slå en järnsexa. Jag tror den är jättebra. Ja, jag tror den är bra. Lite vänstersidan. Men bra längd. Jättebra slag. Den är för bra va? Nej, det är lugnt. Vad tror du gubbar då? Nej, det är flaska, eller? Ja, vattnet går ju emellan där. Hur långt är det din sport? Vad tror du gubbar? 6. Det är flaska. Jag tror jag kör där. Fuck också. Ja, men jag är så jävla slarvig. Dra den helt klockrent. Är det inte 170 dit bort? Jo, jag trodde också det, men jag tog mer vänster. Jag tror inte det är något vatten vänster. Nej, ja, vad synd. Han bjuder in nu. Jag höll min vänster om, men det är inget vatten rakt fram vänster, tror jag inte. Ja, han gick i vatten gjorde han. Ja, där ligger jag i alla fall. Jag ligger bra där. Lukas får droppa här. Ja, Lukas. Jag hade inte koll på det. Jag ligger där. Jag hade inte koll på att vattnet var redan här. Nej, jag tänkte, vad fan, 150 meter. Ja, men det är typ vad jag slår med min sexa. Men nu fick jag jättebra träff, så han slog precis i vattnet här. Ja, det är så onödigt bra. Vilket slag, Lukas. Är lång, va? Den är bra, den är på green. Jättefint slag. Ja, det skulle varit pitchen där, tror jag. Vad slog du, 9 eller? Ja, jag tänkte det. Jag lägger på en klubba nu när det är så jävla blött. Jag ligger här. Jag tror att jag har ungefär 100 då kanske, i och med att flaggan är kort. Jag kommer slå en 50 gradare. Den ligger rätt bra. Det där såg bra ut. Rätt längd då. Oj! Stanna! Åh, det var lite backspin på den tror jag. Den rann tillbaka va? Ja, jättefin. Ja, Niklas. Ja. Det blir väldigt tufft det här. Fan, det. Så hade jag bara inte slått den i vattnet så hade jag haft en chans. Men nu blir det svårt. Jag måste sätta den här. Och han kan lika väl göra birdie, men satt jag den här så kan det gå. Åh, oh, det är en jättebra putt, Lukas. Här har jag slått ner, så jag har spunnit tillbaka. Jag visste inte ens att jag kunde göra en back. Nej. Okej, för birdie. Lukas har slagit 5, va? Japp. Faller lite höger till vänster. Den är för mesig. Åh! Oh! Nej. Den är kort. Den är klar. Oh. Surt. Kort. För birdie putten igen. Par, jag får vara nöjd med det. Det är svårt hål. Det är så bra gjort, Lukas. Att du gör bogey med vattendropp. Snyggt. Ja, tack. Och det är ledning med 1 för mig inför hål nummer 18. Dags för sista hålet. Jag leder med ett slag. I hål nummer 18, det är en par 3 på 130 meter. Uppför mot klubbhuset. Det är lite vind emot, så jag kommer faktiskt ta en järn 8 här. Vilket slag. Rätt längd då. Vänster green. Jag tror det är bra i längd va? Vänster sida, ja jag tror den är perfekt. Ja, den träffar jag faktiskt riktigt bra. Jag struntade och pegga. Nej, jag kände det upp på svingen. Kalle, grattis. Den är out. Jag tar en till nu. Ja. Du, jag kände det.
Nej. Varför spelar jag? Åh, vad jag känner det. Provsvingen var jättebra och sen bara, ah. Nej. Jag åker hem. Men du åker ju med mig. Ja, just det. Bra. Kom igen. Grattis. Nej, det är inte färdigt. Jag kan sjuputta. Vadå inte klart? Jag har ju fan slått an i vattnet. Kom igen. Ja, det funkar. Kom igen, Luke. Det är inte bra nu. Det är synd. Ja, men jag orkar inte. Det är så här, alltså du vet, ska vi inte ärlig så kan jag skylla på vädret. Det är inget annat. Svingen är ett ultimatum. Ja, ultimat. Ja, det är ändå kul att jag kunde få dig lite spänning inför sista. Kuka ur. Jag ligger här på 9. Okej, nej, men vad ska man göra? Det är en seriös golfkanal, man får ju gå in för varje slag här. Tydligen, säger Kalle. Så nu, även fast jag har förlorat här då, kan det ju faktiskt vara så att jag sänker den här i lilla jäken. Nej, bra. Jag är väldigt nöjd med det här utslaget. Sista hålet, det känns som att jag borde kunna lösa det här. Den här är för birdie. Lukas has inför en kvadruppel. En sjua tror jag. Åh! Oh! Ja, det är så nära. Det är så nära. Det fick chansen i alla fall. Ja. Hallå. Vänta lite här nu. Det är inte klart än. Nej. Om du sexputtar den. Ja. Då har du och jag vunnit. Sätter den. Ja. Då är det lika. Just det, då får vi köra playoff. Det är bra Lukas, men det är aldrig kört. Det är viktigt att tänka så i golf. Man ska aldrig ge upp. Du får den. Bra, snyggt. Avsluta med stil. Ur. En åtta sista, ur där ja. Den här är för att avsluta med par. Det blir mitt femte raka par och den här sitter. Kom igen nu. För alla tvivlarna. Det här för er. Nej! Ah, inte avsluta med bogey. Men vet du vad? Du vann. Tack. På hemma. På Lukas hemmaklubb. Jag kunde slå Lukas Simonsson på hans första hemmaklubb. Ja, exakt. Det har varit kämpigt alltså. Men och det har varit kämpigt, det har varit blött och dålig syn, dålig sikt, men du spelar bra. Sista hålen i alla fall. Ja. Dåligt att inte sänka den, men det var nerver. Ja, det är så golf här. Det är ingen skitsport egentligen. Ja, speciellt i det här vädret. Ja. Men du, tack för att du ställde upp. Tack för en mycket. God match. Tack för att jag fick vara med. Ja, det är klart. Ja. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, subscribe på kanalen så syns vi längre fram. Puss och kram. Puss och kram. Gott, Niklas!